Yo! We were online här. Tänkte lite packermageddon. Jag samlar på mig 57 packs av Adventures in the Forgotten Realm under den senaste säsongen. Gratis. Eller liksom gratis. Jag har spelat mig till dem. Samlar på mina rares här. Jag har 29 rares. Och jag vill ha 100 rares, det är mitt mål. Sen tänkte jag bygga en lek. Någonting tokigt. Men nu kör vi 57 paket Adventures in the Forgotten Realm. Let's go. Okej. Find some prisoners. Choose one, break their chains, destroy artifact. Jag är inte så mycket för röda kort. Jag är inte mycket för vita kort. Det här är mitt första. You hear something on the watch. Choose one. Rouse the party. Ja, ni kan ju läsa själva om ni vill. Jag behöver inte läsa allting för er. Set of traps. Arcane investigator. Search room. Ganska dyr. Den här är ju populär. Måste jag säga. Den har gått hett i... Jag har sett den överallt. Death Priest Myrkyl. Jag hade kul med den här. At the beginning of your end step, if a creature die this turn, you may pay one. If you do create a 1-1 black skeleton creature token. Och sen kan du låta den creature token dö nästa runda och skapa en ny. Och om du har någon enchantment eller någonting så kan du få igång någon riktigt galen sacrifice snurr. Ja, som sagt, jag har haft väldigt kul med det här kortet. Okej, får se vad vi får för här då. Skeletal Swarming. Ja, det är en rätt standard Golgari enchantment. Golgari är svart och grön. Okej, nu kör vi på här. Vi har ändå 56 paket att ta oss igenom. Det kommer ta en stund. Här, Prosperous Innkeeper, det är ett av de bästa korten i det här setet. Eller bästa. När jag säger bästa, då menar jag som jag har sett mest. Det här är ett av de korten jag har sett mest spelas. Fates Reversal har jag inte sett spelas särskilt mycket. Arcane Investigator, som sagt tidigare, den är dyr. Silver Raven har jag väl sett en del, men ingen tycker om den. Charmed Sleep, den är populär. Den är bra. When Charmed Sleep enters the battlefield, tap Enchanted Creature. Enchanted Creature doesn't untap during its control of some taps step. Paladin's Shield Equipment, liksom den är sådär hej och hå. You meet in a tavern. Look at the top five cards of your library. Bla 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 bla. Alltså den är okej, men jag skulle inte liksom. Om du är grön och har byggt något kul, absolut. Och jag menar, om du gillar equipment så varför inte? Men ja, det är inget såhär toppat. Guardian of Fate, det är min första. Nu måste jag läsa. Flash Vigilant. Jag tror inte ens jag sett någon köra med den här. Enter the battlefield. Any number of other target creatures you control face out flash. Så jag antar att man kan göra en stor blocksträng, champ block och sen flasha in den här. Och få sina creatures att facea ut. Det är typ ett partytrick ihopbakat med en creature. Jag gillade det här kortet. Jag blev typ sugen på att bygga en lek runt det här kortet. Ah, skitsamma. Vi går till nästa paket. Kachonka. Kaboom. Och vad får vi? Nytt kort jag inte har sett förut. Sacrifice. Jaha, men det här är en... Ja, precis. Den här skulle kunna lira bra med den där Miracle Priesten som vi såg för en stund sedan. Cleric Class, helt overpower. Om du är vit. Eller inte overpower, men den är stabil alltså. Dio Paladin Class är nästan ännu bättre. Druid Class kombinerat med Cleric Class kombinerat med Paladin Class har varit brutalt för de som har lyckats få det i draftsen i alla fall. Då har det varit free win. Och sen har det är lite bland. Thieves Tool har ju liksom motvilligt använt. Direwolf Prowler har jag väl sett ganska mycket. Den här betala 2, få 2-2 haste är faktiskt ganska galet. Add sacrifice, treasure token, bla bla bla. Helt okej.
om du vill få fram massa treasure tokens, om du har Skullport Merchant till exempel, så sacrificer du den här för, du vet, 7-8 mana, då har du 7-8 treasure tokens, får du dra 7-8 kort om du är sacrificer dem med Skullport Merchant. Ja, det är min första, jag har velat ha det här länge kan jag säga. Jag har en treasure hunt-lek som jag jobbar med. När Race to Riches, om man har 10 treasures ute på banan så vinner man direkt. Så fort jag har 10 mana och den där, om man har fått ut treasure vault också, då har man direkt vunnit matchen. Man kan säkert, du vet, det är kul att ha så många olika sätt att få 10 treasures på som möjligt i en treasure hunt-lek. Så jag är glad att jag fick den, yay. Går vi vidare, 54 kvar. Plate Armor, det är min första. Den här har jag också velat ha. Det här är en ganska bra equipment. Jag gillar inte ens equipment, men den här är en plus 3-3 för 2, för 3 med en ward. Och så kostar den 3 att equipa. Men det kostar en mindre to activate for each other equipment you control. Så om du har lite av de där skit-equipment som vi såg förut, den där skölden och lite någon kniv och sådär, så kommer den där in i spel billigt. Portable Hole. Nu har vi en Dire Wolf i en Hexblade. Ska vi se om de här. Draw two cards, create a treasure token. Inte riktigt tillräckligt för att jaga skatt med. Cave of the Frost Dragon, det är min första. Den förvandlas till en stor vit drake för 5 vita mana. Eller 5 mana och en 4 mana och en vit mana. 5. Så går vi vidare. Vad ser vi här då? Dragon's Fire är bra. Boots of Speed har jag använt en del. Charm Sleeve som sagt. Ward 3 på den här har varit förvånansvärt bra faktiskt. Den ser kanske ut som bara någon vanlig skit, men för mig den har funkat. Jag har fått ner folk med den här. Tarnar har jag hört mycket bra om, jag har fått den emot mig, men när jag själv har använt den har jag inte fått den att funka. Men å andra sidan, jag har aldrig fått röd-grön att funka. Teleportation Circle, min första. At the beginning of your end step, exile up to one target artifact creature you control, then return that card to the battlefield under its owner's control. Ja, coolt. Så om du har någonting... Om du har någon creature som gör någon effekt när den kommer in, så kommer du få den effekten varenda runda. Det är faktiskt riktigt bra. 30 rares. 52 paket kvar. Let's go. Hype hype. Devoted Paladin, min första. Den var så där. Ni läste eller Beacon of Hope där. Inte toppen. Men okej, okay, liksom. Det är ett partytrick. Death Touch är alltid Death Touch. Blue Dragon, den är helt okej, okay, men inget jättemaffigt. Den är lite dyr för vad den gör tycker jag. Men den är fin. Det är en fin bild. Klick. Den här försökte jag spela. Och jag tyckte den var förvirrande. This spell costs one blue mana less to cast for each instance and sorcery spell you've cast this turn. Så att om du slänger 4 spells, instant eller sorcery. Ja, det är nästan, ni förstår, det blir dyrt för en, vad kostar en sån? 2 kanske. Då kanske har en. Ja. Sen när den här kommer in så kan du exila de instant och sorcery cards som du precis slängde. Kopiera dem. Och sen kan du kasta dem igen. Men för att kunna kasta dem igen så måste du ha mana, för det står inte att du får kasta dem. Så att det blir väldigt dyrt alltihopa. You may cast damage from your graveyard by exiling 4 instant or sorcery cards from your graveyard in addition to paying its other costs.
Och då blir den ju ännu dyrare om du vill ha in den igen. Men har du manan, alltså jag menar, har du en bra mana-engine och du spelar typ Mono Blue, någon så här wizard du plockar fram, kanske, liksom. Den är cool. Okej. Okay. Om det är så att ni vill att jag ska prata om varje kort så liksom, det kommer ta för mycket tid. Jag kan snacka om de som är first, den här, och så kan jag snacka om jag ser något som jag inte har pratat om redan. As long as army veteran is equipped, it has menace. Så att det här är ju en blå-vit kombolek för att köra någonting med såna här saker. Skill herbalist, det är för att rampa gröna leken. Eller rampa överhuvudtaget. Här har vi lite draw engine som det heter. Sen har vi en väldigt dyr removal. Vi har en billigare men ändå en dyr removal. Inte någonting jag skulle rekommendera. För historic kanske, för ja, jag vet inte. Choose target player, return half. Ja, det där är en sämre version av ja, man får bara tillbaka. Den är dyr också. Vad heter det? Delina Wildmage, det är min första. Det är hon på omslaget ju. When Delina Wildmage attacks, choose a target creature you control, then roll d20. Create a tapped and attacking token that's a copy of that creature, except it's not legendary and it has exiled this creature at the end of combat. Create one of those tokens, you may roll again. Så man får 15 till 20 så får man fortsätta rulla ända tills man får under 15. Och så många tokens får man ut som attackerar fast försvinner i slutet av. Häftigt. Man får rulla mycket tärningar om man har tur. Okej. Okay. Då går vi vidare. 50 paket kvar. Här kom druidklassen som vi pratade om tidigare. Det här är okej. Okay. Det där är bra. Lite dyr. Nej. Ja, den här har jag lirat lite grann med. Den är väl okej. Okay. Inget toppen. Legolas. 49. Okej, okay, Wizard Class. Den är bra. Rangers Hawk, ja, den där är ju gamla vanliga plammet och sen fick vi lite bonusar och så fick vi en till Legolas, yay, 48. Och så fick vi en gent och set for this guard approach, choose one, distract the guard, tap target creature control gains hexproof until end of turn. Ja, men där är en dive down liksom. Skydda sina, släng på en hexproof om någon försöker döda någonting eller tappa ner en stor farlig attackerare. Purple Worm är min första tydligen, men det här kortet har jag mött tusentals gånger. Det har varit väldigt populärt i draft. Jag har inte sett det i historic. Det är en dålig distress. Mythic Rare White Card, tjoho. Price of Loyalty såg jag där också. Jag är inte toppen på röda korten, men Boots of Speed har jag använt lite grann. You come to a river. Jag har inget att säga om de här korten. Det här kortet, Venture into the Dungeon. Owlbear, det här kan jag ju säga. Det här är ett riktigt bra kort i draften. Det är 5 mana för att få dra ett kort och en 4-4 med trample. Eltigard Ranger, det här kortet har varit helt värdelöst för mig. Tiger Tribe Hunter har jag inte sett förut. Jag har inte sett någon spelare mot mig heller, så jag vet inte. Whenever Tribe Hunter attacks, if you attack with the... Ah, det är en pack tactics där. Ja, ah, just det. When you do, try to heal deals damage equal to the sacrifice. Ja, ah, den är säker. Här har vi Skullport Merchant som jag pratade om förut. Sacrifice another creature or a treasure, draw a card. Så om du har fått fram 8 treasures med den där andra så kan du få dra 8 kort. Om du, ja, om du har manan för det då. Men varje runda får du dra extra kort för 2 mana.
tre mana. Treasure Chest. Jag ska berätta en rolig historia om den här. Jag har en riktigt jämn draftmatch där vi har båda byggt upp väldigt mycket creatures på banan, liksom på fältet. Och, men ingen kommer igenom förutom med varsin partytrick lite då och då. Så jag har typ tre liv kvar och han har fyra liv kvar eller någonting. Så kör jag den här och så rullar jag en etta och får trapped. Och den dödar mig. Jag hade förmodligen kunnat vinna den matchen, men jag trodde att jag skulle kunna få create 5 treasure tokens, you gain 3 life, draw 3 cards. Allt det där hade vunnit mig i matchen, men istället fick jag trapped och förlora. Så det, jag garvade. Jag blev inte arg alls. Jag tyckte det var skitkul. Det var hysteriskt. Att rulla en etta och dö är perfekt Dungeons and Dragons för mig. Okej. Då får vi 46 paket kvar. Let's go! Nu måste vi börja öka tempot här så att jag inte babblar så här långsamt. Powerful hole, bla bla bla. Find the path. Manticore, den här är ingen bra. Spike pit trap, en nödpanik. Circle of the Moonbear är lite kul. Den här är bra. Det här är ett riktigt bra kort. As an additional cost to cast this spell, discard a card. Draw 2 cards and create 2 treasure tokens. Så att man kan få på galna snurrar med den. Okej, se här. Trist Örden. Det är en klassisk saga, en bokserie och allt möjligt. Här är en superhjälte som He-Man eller Stålmannen, fast alv. Whenever a creature dies, if it had power greater than Driss power, put a number of 1-1 counters on Driss equal to the difference. Så han växer snabbt. Han lär sig av sin omgivning när de dör. Han är galen. Boom! Shaxx Boys of the Hunt, min första. Det är ett av de bästa gröna korten från det här setet. From Forgotten Realms. Target creature you control gets +1/+0 until end of turn for each mana from a treasure that was spent to cast this spell. Så man kan buffa upp den ganska 2-3 steg. Then that creature deals damage equal to its power to the target creature and opponent control. Så de slåss inte ens utan den bara skjuter. Vilket är bra. Compelled Duel, Earth Cult Elemental, Brazen Dwarf, Divine Smite, Intrepid Outlander. Har ingenting att säga om någon av dem. Jag har försökt spela med de här två. Det har inte funkat. Det är partytrick. Man kan få de här att funka liksom. Det handlar om rätt situation bara. Wizard Spellbook, min första. Exile target instant or sorcery card from a graveyard. Roll d20. Activate only a sorcery. Copy that card. You may cast a copy. Copy that card. You may cast a copy by paying one rather than... Copy that card. Exile with Swiss's spellbook. You may cast any number of copies without paying their mana cost. Det är nice. Slå en 20 på den här och så... Det är bra. Kaboom. Reaper's Talisman. Den här har fått... fått väldigt bra effekt av. Jag satte den på någon gubbe som inte kunde blockas och så varenda gång så ja, kom jag igenom för 2-2 genom en stålad mur. Så det var bra. Boom. Monk class. Den här har jag inte sett användas särskilt mycket överhuvudtaget. The second spell you cast each turn cost one less to cast. Det låter ju bra tycker jag. When this class becomes level 2, return up to one target non-land permanent to its owner's hand. At the beginning of your upkeep, exile the top card of your library. For as long as it remains exiled, you may cast this card from exile as long as you cast another spell this turn. Huh. Jag tycker den låter bättre än vad den verkar, eller liksom, jag vet. Jag har inte sett den spelas, jag har inte testat den själv. Här har vi Owlbear igen. 43! Boom! Din Wind ser min första. Scry, scry, scry.
Minimus Containment, Hoarding Ogre, den är soft. Dungeon Map, den är ganska med. Dungeon Descent har jag inte haft förut. Dungeon Descent, Enters the Battlefield tapped. 4 mana, tap an untapped legendary creature you control. Venture into the dungeon, activate only as sorcery. Okay. Kaboom! Slice it up. Så, chinka chinka, wizard class. Battlecry Goblin. Pack tactics, create 1-1 red goblin creature token. Ingenting är. Ev of Death, Draculich, min första. Legendary creature, zombie dragon, flash, flying, Ev of Death, Draculich, enters the battlefield tapped. You may cast Ev of Death, Draculich, from your graveyard if a creature not named Ev of Death, Draculich, died this turn. Huh. Så han kommer tillbaka om någonting annat dör. Den är kul. 5-2 är i och för sig lite konstigt nummer. 41. Slicing in the open. Chanka, chanka, kaboom. A Barren Mind Sorcerer, min första. Psionic spell. When a Barren Mind Sorcerer enters the battlefield, choose target instant or sorcery card in your graveyard, then roll d20. You may put that card on top of your library, return that card to your hand. För 5, jag vet inte. Return that card to your hand. För 5 får du hämta hem en spell, I guess, kanske, liksom. Dyr för att hämta tillbaka en sorcery, tycker jag. Jag hade, 4 hade väl varit okej för mig. 4 och så kunde det ha varit en 3-3 istället. Men skitsamma. Den är fin. Jag gillar att titta på den. Delver's Torch har jag inte haft förut. För att jag gillar inte equipment själv. Men det är ett equipment. Inte särskilt speciellt. Men den funkar bra med plate armor, I guess. Till equipment. Det är ju röd och vit som har alla equipment. Grassilax. Illithid Scholar. Whenever a creature you control becomes blocked, you may return it to its owner's hand. Whenever one or more creatures you control did damage to a player, draw a card. Det här tycker jag är bra. 40. Let's go. Kan jag speeda upp där? Wild Shape. Ja. Dragon's Fire är som sagt bra. Steadfast Paladin bra. Circle of the Moon. Ja, okej. Nej. Du får hämta en artefakt. Och så när artefakt kommer in växer den här. Kör en artefaktlek, absolut, använd den här. Oswald Piddlebender. Min första gnome artificer. Jag vet inte, jag säger det. Magical Tinkering. Sacrifice an artifact. Ja, det är för artefakt kul. To 1 plus the sacrificed artifact moment by put it into the battlefield, then shuffle activate only a sorcery. Sacrifice an artifact. Search a library for an artifact card with mana value equal to 1 plus the sacrificed artifact's mana value. Så man kan inte sacrifice tokens för de har ingen mana value. Man kan, men då blir det bara 1. Och det verkar dåligt. Put it onto the battlefield and shuffle. Så lite krånglig, men om du är liksom en tinkerer och gillar artifacts, är jag säker på att du kan få den att funka. Let's go till 39. Jag är lite sugen på att göra någon artifact så småningom. Här har vi en sköld igen, vi har en human rogue, equipment, giant, sorcery, devour intellect. Där var en till Deathbreath Miracle. Warlock class, min första. Den här kör några av mina kompisar. Och de har fått väldigt bra resultat mot mig med det kortet, så att ja, det ser bra ut. Så kör vi. Salto. Jag spelade honom en gång. Han var inte bra för mig. Inte alls. Men jag kan inte spela röd, tror jag. Jag vet inte. Jag har inte rätt tänk, tror jag. Bäst för mig är svart och blå.
Grön och vit får jag väl att funka lite grann ibland, liksom. Just open more packs. Har jag sagt något om den? Den är bra. Gain life, draw a card. Har vi nämnt de här? Ja, det har vi. Whenever in this combat, venture dungeon. Den är helt okej. Okay. Death touch, det är alltid bra. Nadar, enter the battlefield or attack, venture into the dungeon. Other creatures you control get +1/+1 as long as you completed the dungeon. Den här är lite knepig att få fungera bra, men kanske liksom i långa spel. 37. Sudden insight, min första. Draw a card for each different mana value among non-land cards in your graveyard. Draw a card for each different mana value among non-land cards in your graveyard. Aha, okej, okay, så att om du har massa olika mana. För det kommer du ha, det kommer du ha en etta, en tvåa, en trea, en fyra kanske. Den här kommer ut på sex mana. Så du får väl dra tre kort kanske för sex mana. Kanske fyra. Kanske fem om du har spelat på kurvan perfekt. Eller den här kommer väldigt sent in i matchen. Druid class. Sylvan Shepherd har varit bra, den har vigilance. Man gainar life, den funkar bra i vitgröna lekar som kör life gain. Hall of Storm Giants blir en jättestor Blue Giant Creature med Ward 3. Men det är fortfarande ett land så att folk kan skjuta ihjäl ditt land om du kör den här för 6. Kommer det där? Nej, okej. Ingen topp. Skullport Merchant igen. Hired Hexblade, Jhin, Windseer, Find the Path, Precipice, Drop, Tognar. Vorpal Sword. Ja, det tycker jag också. Lapis. De är mycket intressantare än Innistrad Midnight Hunt. Vi har inte kommit, vi är mitt i säsongen där nu. Eller vi har precis börjat säsongen snarare. Jag har bara fått 8 paket. Lapis är ungefär så där Corset 2021 kom och Zendikar kom. Jag skriver till honom så att han vet att jag streamar. Zendikar var tråkigt. Ja, här får ni hard facts. Draftamageddon för YouTube. Dina texts kommer med bara så du vet. Men har inte hunnit köra så mycket än, men jag har typ samma känsla. Jag har ju också samma känsla. Men jag gillar dag och nattgrejen lite än så länge. Kommer säkert tröttna. Lappis är bäst. Okej, vi går vidare. Jag missade att snacka om Vorpal Sword bara för att jag snackade. Men, eller chatta. Okej, nu kör vi vidare här. Storming Goblins. Feywild Trickster. Whenever you roll one or more dice, create Fairy Dragon. Det där är ju kul om man har massa såna här som rullar. Så kanske en blå-röd trollerilek så kommer man få ut massa såna där Token Dragons. Det verkade kul. Nu blir jag sugen. Han var gullig. Fairy Dragon Flying 1-1. Kachunk, Den of the Bugbear. Det är till sånt här land som förvandlas och blir någonting annat. Okej, okay, antar jag. Planar Alley kanske jag inte pratat om, men den är standard. Det är bara adventure. Det här 1-1 när någonting dör. Men den där, jag menar. Det är en bra bomb i draft. Så, nu går vi vidare. Swarming Goblins där, den är inte så rolig. Man får ut tre tokens om man har tur. Divine Smite, Blood Compel Duel. Vi har snackat om de här. Plammet, det gamla vanliga där. Alltså.
Westgate Radiant, det här är ju ett riktigt bra kort. Whenever Westgate Radiant is combat damage to a player, put that many plus ett counters on it. Det betyder alltså att första gången om man gör damage på en player och gör 4 damage, då får han 4 plus, han blir en 8-8 efter en träff liksom. Så har du något sätt att få igenom honom med något så här spöke som gör honom unblockable eller någonting, och spirit som hjälper honom, så är han ju en monster liksom. Och bara för 5. Det är en 4-4 som blir en 8-8 om du kommer igenom för 5. Och han har flying och ward som du skadar. Alltså det är i någon sorts superhjälte. Det här är stålmannen i vampyrform. Okej. Wandering Troubadour, den här har haft liksom sett mycket i gröna lekar, och när de rampar så har det blivit väldigt bra dungeon venturing engine. Planar Ally är inte så, som sagt förut, den är okej, men inget speciellt in min åsikt. Dragon Warrior är bra om du kör en dragon lek. Det finns lite mechanics som inte har dykt upp här, Dragon Disciple och lite annat för att få fram massa drakar. Sen har vi en Genius Smith där igen, som vi sagt, en artifact. Det är Mind Flayer Dominate Monster. When Mind Flayer enters the battlefield, gain control of target creature for as long as you control Mind Flayer. Det här är ju lite kul, men den är ganska dyr. En 3-3 för 5. Vi kör vidare. 32 kvar, jag måste börja prata snabbare. Jag kan inte hålla på och prata så här långsamt, utan det är Temple of the Dragon Queen. Här har vi en till, ett land som hjälper att hålla igång. You may reveal a dragon card from your hand. Temple of the Dragon Queen enters the battlefield, tap unless you reveal the dragon card this way, or you control a dragon. Så det här måste, för att köra den här så måste du ha en draklek. Men då får du ett land som add one mana of the chosen color, så att du kan mana fixa till din mana som du behöver. Mimic, vad ska vi säga om de här? Jag vet inte. Vi har pratat om den. Price of Loyalty kom förut. Jag sa aldrig någonting. Gain control target creature until end of turn. Det här är bra om du vill hålla på att sacrifice en svart-röd lek till exempel. Någonting. Ja. Du kan få över deras på din sida och sacrifice. Och så sätt blir det här removal. Ja. Yes. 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 Det är det här vi letar efter. Det är de här. Det här är vad jag vill ha. Det här är därför jag sitter där och öppnar paket. Det här är vad Pack-a-Mageddon handlar om. Det är rare wildcards. That's the fucking shit. Oj, nu svor jag. That's the meeping. That's the beep beep. And the bleep bleep. And the yo. This is what we want. Yes, tack. Okej, okay, ett till sån. Kan jag få en till sån? Tack snälla. Det vore så kul att få två i rad. Jag skulle bli så glad. Men vi fick två såna här, så att jag tror att sen är låg. Ja, den här har varit bra för mig. Whenever Lightfoot Rogue attacks, roll a d20. Så death touch, death, first strike, death touch. Men det är bara för attack. Men jag gillar svarta och blå rogues deck där man lurar sig in och gör oförskämt mycket damage för billig peng liksom. det är min favorit. Så jag gillar den. Men jag... Vilken mythic rare wildcard. Det är inte lika kul som beep beep, bloop, doop, yippie. Men det är faktiskt ganska bra. Okej, då kör vi på här. Boom, ba-doom, boom, ba-doom, boom, ba-doom, ba-doom, ba-doom. Och där fick jag till. Så 34, vi har fått en hel del rares den här. Pack-a-Mageddon, det är kul. Vi ska upp till 100. 100 rares. Dungeon Crawler. Har inte haft förut. Dungeon Crawler enters the battlefield tab. Whenever you complete a dungeon, you may return Dungeon Crawler from your graveyard to your hand. Okej. Okay. Chunk. Sanitar Guild Kingpin. Åh. Det här vill jag ska vara min commander i Commander, om Commander någonsin kommer till arena. Jag har kört Dungeons and Dragons med mina kompisar och det här var, skulle vara, vi kom aldrig så långt i kampanjen, men det här var tänkt att vara sista bossen. Så det är kul att se honom visualiserat i Wizard, så här tecknat så här vackert.
jag hade kanske en annan bild av honom. I huvudet så var han mer lila, men det spelar ingen roll, och grönt öga. Men jag gillar att se honom så där som Jabba the Hutt i sin king, som bossen. Beholder, see you. The eye of the beholder. Yes. Sen vad den gör, at the beginning of your upkeep, choose target opponent until end of turn. That player can't cast spells. You may look at the top card of their library anytime. You may play the top card of their library. And you may spend mana as though it were mana of any color to cast spells this way. Ja, det är faktiskt hur bra som helst. Om du får ut den och har råd med den, så kan du stänga ner din motståndare från att counterspela dig. Jag älskar det här kortet. Som ni hör. Ja, nu går vi vidare. Jag har velat ha det länge. Jag är glad att jag äntligen fick det. Jag försöker ju samla alla korten i en lek. Jag vill ju, varje set så kör jag Mastery. Jag betalar inte för det förrän jag har kommit väldigt sent. Eller väldigt högt upp i level så att jag får value direkt. Man kan... Jag vågar inte betala i början, för om det händer något, jag jobbar massa, jag hinner inte levela upp den ordentligt, så jag har missat några set. Men jag försöker samla de flesta seten, så jag har alla korten i varje set. Jag har hela Ixalan, jag har hela Rivals of Ixalan, jag har missat, jag har hela War of the Spark. Jag har missat några, men jag har de flesta. Instrument of the Bards. Och när jag säger jag har de flesta, så skulle jag vilja säga att jag har upp till 80-90% av alla korten. Ixalan är den enda jag har 100% av. At the beginning of your upkeep, you may put a harmony counter on instrument of bards. Search your library for creature card with mana value equal to the number of harmony counters on instrument of bards. Reveal it and put it into your hand. If the card is legendary, create a treasure token, then shuffle. Ja, jag antar att om du spelar en bardlek så kan du få det här att funka, men för mig lite för mäckigt. De andra korten hade jag redan pratat om, tror jag. Gretchen är trevlig. Den här har vi pratat om, den har vi pratat om. Choose your weapon, dispel the fire to the creature with flying, party trick. Varför är den här bra då? Draw a card, you may put a land card from your hand onto the battlefield. Så att du får slänga ut extra land för 4. Och dra ett kort. Vilket kan vara bra om du håller på att rampa. Det är bra rampkort. Försvar och ramp. Werewolf Pack Leader. Pack Tactics. Until end of turn, Werewolf Pack Leader has base power and toughness from Jake is trampling. Isn't human. En 3-3 med inbyggd partytrick. Ja. Okej, men ingen superhand. Man kan säkert förlora mot den. Man kan säkert vinna med den. Gillar man varulvar och grönt, så är det klart att man ska bygga med den. Pay one life, create treasure token. Det här är ju roligt. Target creature gets plus 1 to time return. If mana from a treasure was spent to activate this ability, that creature also gains death touch. Sånt här gillar jag. Jag tyckte det där verkar kul. Magic Missile är bra. Gloomstalker, Potion of Healing är väl okej. Shocking Grasp, bla, nej. Steadfast Paladin är alltid bra. Gnoll Hunter har jag sett många spela. Jag har inte riktigt fått den att funka som jag... Jag har inte fått igång det där +1/+1 med 6 power or greater, men rampar upp, och då rampar den där upp också. Nu börjar vi. Fly, min första. Alla säger att den här är så jättedålig, men jag tycker att det är lite roligt att kunna få... liksom, fly för mig är... kan vara... Det kan... En match kan avgöras med en fly. Jag vet att många inte gillar det, men... jag tycker att det är så. Alla har olika smak när det kommer till Magic. Man måste läsa korten på sitt eget sätt och få sin egen uppfattning, för att alla ser inte samma kombinationer av synergier mellan
sina kort. Loyal Warhound, min första creature dog, vigilance. When Loyal Warhound enters the battlefield, if an opponent controls more lands than you, search a library for basic planes cards. Put it in battlefield tapped and shuffle. För två. Så att om du sitter, om du kör vit någonting, sitter fast på två, din motståndare har rampat upp mer mana än dig, då får du, får automatiskt en extra mana när den här kommer in. Den hittar, den kommer med en planes. Det är fint. Jag har inte sett det här förut. Jag har inte sett någon spelare här. Det är en 3-1 för två, så att, men du får en extra mana, så att om du vill rampa med vit-grön kanske. Svårt. Jag vet inte, den har vigilance också. Jag tyckte den var kul. Är förmodligen inte så bra. Kaboom. Hama Pashar, Ruin Seeker, min första human wizard. Room abilities of dungeons you own trigger an additional time. Charm Sleep. Sandstiga. Shortcut Seeker, Hellhare. Bar of the Gate. Wild Shape. Ingenting speciellt. Vad säger man om den här Planeswalkern då? You get an emblem. -6. At the end of target faces on your turn. Untap target creature control. After this phase there is an additional combat phase. Det är väl obehagligt. Men liksom. Ja. Om du är röd, vampyr, kanske devil. Att det är devils. Okej. Okay. Så om du kör en röd devil-lek så kanske du kan få det här att funka. Vad har vi här då? Displacer Beast. When Displacer Beast enters the battlefield, venture into the dungeon. Och sen kan man displacea sig själv. You happen on a glade. Jag har inte haft den förut. Det är ett rampkort. Search your library for up to two basic land cards. Och sen Silver Raven har vi pratat om, Eye of Beholder har vi pratat om, den har vi pratat om och equipment har vi pratat om. Sorcerer Class, jag har inte haft den förut. When Sorcerer Class enters the battlefield, draw two cards and discard two cards. Creatures you control have add or spend this mana only to cast an instant or sorcery spell or to gain a class level. Whenever you cast an instant or sorcery spell, that spell deals damage to each opponent equal to the number of instant or sorcery spells you've cast this turn. Så att det är liksom Thousand Years Storm, klass, kombo, vill du bara liksom trolla utan att ha några creatures egentligen. Förutom att ha creatures för mana då, då för att kunna trolla mera. Ja, varför inte? 23 paket kvar, slice them in the open. Let's go. Scalp of Merchant, Boots of Speed, Clever Conjurer, Silver Raven, Horde Robber. Har vi snackat om den? Deals combat damage to a player, create a treasure token. Den här är bra i en treasure hunt-lek. Race to riches. Devoted Paladin. Choose your weapon. Ochre Jelly. Trample. Ochre Jelly enters the battlefield with X plus Z plus Z counters on it. Split. When Ochre Jelly dies, if it had two or more X plus Z, create three. If it had two or more plus one counters on it, create a token that's a copy of it at the beginning of the next end step. The token enters the battlefield with half that many plus one counters on it, rounded down. Okay, så om du slänger den här för fyra så kommer den in med plus fyra. Och så när den dör så delar den upp sig och så kommer den tillbaka själv med hälften så många. Så det blir en, slänger du in den som en 4-4 kommer den tillbaka som en 2-2. Jag har aldrig sett någon spelare, men jag blev direkt sugen. Okej, okay. Har vi 22 paket kvar? Ka-chunk. Divine Smite, Modern, Boots of Speed, Null Hunter, Hail Giant Herder, Equipment, Sudden Insight och ka-chunk. Teleportation Circle, vi har snackat om allt det här nu tror jag. Ranger's Lobbenbow, vi har inte pratat om det, men det är equipment, vi behöver inte prata om det. Det här är en instant polymorph som är ganska dålig. Kanske Dragon, så om du kör en Dragon-lek, röd, jag vet inte, kanske, men förmodligen inte. Yes, let's go, 21. Måste hålla tempot uppe alltså. Chaos Chandler.
Human Shaman. Whenever Chaos Channeler, Chaos Channeler attacks, roll a d20. Exile the top card of your library. Okay. Werewolf Pack Leader. Planar Alley. Party Trick. Destroy target artifact, destroy enchantment, create treasure tokens, choose one. Skitdåligt. Helt okej om du kör en goblin-lek, men det finns bättre goblins. Okej. 20. Ba-ba-ba-ba-bam. Min första Adult the Gold Dragon. Flying Lifelink Haste. Den här är en riktig bomb. Den kommer in och bara sveper in och attackerar direkt för 5. Helt okej. Sen har vi pratat om resten, tror jag. Lurking Roper har vi kanske inte pratat om. Whenever you gain life, untap Lurking Roper. Det är ett life gain monster. En grönvit lek. Sesra Death Whisperer. Human Elf Warlock. Bewitching Whispers. When Sesra Death Whisperer enters the battlefield, target creature blocks this turn if able. At the beginning of your end step, if a creature dies this turn, you may pay 2 life. If you do, draw a card. Så att det här är ju också en creature med ett inbakat partytrick. Legendary. Så att spelar du Golgari, alltså svart, grön, du kan säkert få det här att funka ganska bra. Det är jag rätt säker på. Okej. Okay. Oh, den här har jag velat ha. Loth Spider Queen. Whenever a creature you control dies, put a loyalty counter on Loth Spider Queen. Så att hon har ingen plus. Utan du måste du måste använda någon ability för att få upp hennes eller låta saker dö. Det funkar ju med vilken token som helst som dör. Så du kan rampa upp henne till plus 8. Du behöver bara döda 4 tokens. Det är ganska troligt att du kan göra. Om du har fått ut den här på 5 och du spelar en token-lek. Det finns bra grejer. You get an emblem with whenever an opponent is dealt combat damage by one or more creatures you control. If that player lost less than 8 life this turn, they lose life equal to the difference. Vilket, jag menar, du vet. Man kan äta upp folk med den här. Jag har blivit uppäten av den här, det är därför jag vill ha den. Men jag gillar också spindlar, jag är en stor. Jag gillar spindlar och nät. Okej, okay, 18 kvar. Check for traps, you ambushed on the road. Volvo. Guide to Moses. Whenever you cast a creature spell that doesn't share a creature type with a creature you control or a creature card in your graveyard, copy that spell. A copy of a creature spell becomes a token. Nice, han berättar massa historier och visar och så kommer dyka upp mer monster. Jag gillar det. 17. Tänk. Ja. Har vi pratat om allting där? Kan vi gå vidare till nästa? Den här är bra. Jag kan prata mer om den. Den skapar treasure tokens. Så att det är... Jag vet inte om den är bra för Race to Riches, men det är bra att lira med om du vill få fram grejer med treasures, I guess. Ranger class. Ja, den är väl... Jag tycker inte den har presterat sig jättebra, men den är okej. Det är bra i en ramplek, man får en extra plus 1 plus 1. Men ramplekar brukar ha mycket bättre sätt att få 1-1 på sina... Men ändå. Kanske om man spelar grön-vit ska man få... Ja, Flowsome Troll. Den här har jag bara hört skit om. Alla tycker den är helt värdelös. Put Flowsome Troll on top of your library. Du typ blockar dig själv på något konstigt sätt. Jag vet inte varför du vill ha den. Eye of the High Tyrant där i en till land som blir ett monster. Nu kör vi vidare. Bara 14 paket kvar. Jag ska försöka göra det här på 10 minuter. Har vi avklarat vårt timmes program här? Okej. Okay. Treasure Chest. Ja.
Vi har snackat om allting här. Bra, bra. Eller Guilty kanske vi inte har pratat om. Jag har vunnit matcher bara på Guilty. Guilty can't be blocked this turn. Whenever Guilty deals combat damage to a player, put a 1-1 counter on it. Så att jag har haft en helt ställd bräda och det här har varit den enda som har kunnat ta sig igenom. Och den har vuxit varenda gång och sen till slut har jag vunnit matchen. Folk säger att den är dålig, men jag tror att den är ganska bra. Eller jag tycker att den är ganska bra. Bra, nu kör vi på. 13 paket kvar. Vi kommer att hinna och göra det här under en timme. You happen on a glade, bla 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 bla, leather armor. Ja, okej. Okay. Inspiring bard. Har vi inte pratat om. Target creature gets plus plus, you gain 2 life. Det är mer ramp. Ramp liv. Så att du, det här är ju bra i en grön-vit lek. Med life gain. Prylar. Det här är equipment i en röd-vit lek. Morning cannon. En planeswalker för att för trollkarlar som vill ha mera kort på handen. 12 kort kvar, eller 12 packs kvar. Vad ligger vi på rares? 36 rares. Vi ska upp till 100 rares. Det kommer vi inte göra idag, men när vi öppnar, när vi slutet av Innistrad Midnight Hunt och kör denna Packamageddonen, så kommer vi säkert komma en bit till på vägen. Skeletal Swarmings. Vi har bara fått en guld i alla våra packs. Det tycker jag är lite tråkigt. Vad har vi att säga om de här? Plundering Barbarian Destroy Artifact. Hoarding Ogre Create Treasures. Stygia Tap Creature. Och sen har vi, ja, 11 paket kvar. Let's go. Måste börja öka tappen nu. Så, Dragon's Disciple för draklekarna. Och sen Create Treasure Token, den där kan man kanske med 1000 Year Storm och 1000 Year Treasure Hunt kanske skapa något bra med. Cave of the Frost Dragon, en till land som blir monster. Det kör vi på här. Kom igen nu, ge mig en rare. Snälla rare. Jag har snackat om alla korten rare. Nej, men vad är det här? Massa skelett och swarming bullshit. Alltså 9 kvar, vi har 8 minuter kvar på den här streamen. Eller på den här YouTube-videon. Så till Hive Tyrant. 8 paket kvar. Kom igen nu då. Dragon's Fire, vi har allt. Vi har snackat om allt. Westgate Regent, Vampyrstålmannen. Nu kör vi 7 paket kvar. Wizard Class, vi har pratat om allt. Powered Kill, helt okej okay, om du inte möter ängel, demon, devil eller dragon, creatures, orborg, Wizard Class. Och Wish, you may play a card from your own outside the game this turn. Det där är ganska, det är ganska bra. Man kan få den att funka. Det finns i och för sig kanske bättre sådana, men ändå. Kom igen nu då. Där fick vi en rare därifrån i alla fall, så är vi uppe på 37. Och en ny Valor Singer. Creature Thiefling Bard. Combat Inspiration. At the beginning of combat on your turn, creature control gets plus 1, plus 0 until end of turn. Ja, inte så här superkul. Vi har lite equipment. Vi har den där. Portable Hole. Let's go. Mythic Rare Wildcard. Yippie, I guess. Men det är rares vi vill ha, inte Mythic Rares. Vi har 5 paket kvar och vi har 7 minuter, så att jag behöver inte stressa lika mycket kanske. Jag kan chilla lite här. Snacka lite om Eccentric Apprentice som jag inte haft förut, som en Tiefling Wizard. Flying when Eccentric Apprentice enters the battlefield, venture into the dungeon. At the beginning of combat on your turn, if you completed the dungeon, up to one target creature becomes a bird with a base power and toughness of 1-1 flying until the end of turn. Så vad betyder det? At the beginning of combat on your turn, if you completed the dungeon, up to one target creature becomes a bird. Varför skulle man vilja? Jag fattar inte. Up to one target creature, så jag kan få deras. At the beginning of combat on your turn, if you completed it. Det är så konstigt också. Så jag gör hans gubbar till birds så att de inte kan blocka. Varför skulle han offra och champblocka dem? Det skulle han inte göra. Så att man kommer bara igenom. Ah, ja, visst. Varför inte? Krångligt. Drider. Yes, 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 där är den. Nu har vi fått 2 stycken. Det är i alla fall, du vet, helt okej. Okay. 2 stycken, jag hade velat få 3 i alla fall, men jag tar 2. Ser vi här vad vi får.
snackat om alltihop tror jag. Om jag inte har gjort det så är det inte värt att säga något om. Dragon Turtle, den här har varit bra för mig. Drag Below. When Dragon Turtle enters the battlefield, tap it and up to one target creature an opponent controls. They don't untap during their controller's next untap step. För 3 så är det en 3-5 flash. Så du flashar in den och tappar deras grejer. Jag gillar den där ganska jättemycket. Jag kommer förmodligen ha mer än i min piratlek. Och det är min piratlek, det är liksom, det är, that's what it's about. För mig, jag gillar den där. Man tappar ju den där själv också, så man tappar ner sig själv. Men den låser ner motståndaren, vilket oftast är bättre i sådana där situationer. Så kan man komma in och sen attackera med den på sin tur. Medan deras då fortfarande är nertappat, om man har flashat in den. Okej. Flump, min första flump. Defender Flying. Whenever flump is dealt damage, you and target opponent each draw a card. Så att båda får dra kort när man blockar med den här. Jag vet inte, det kanske är bra mot vissa lekar, men för det mesta så vill du inte att din motståndare ska dra kort. Absolut egentligen inte. Så att det här skulle kunna vara ett bra kort att köra när du kör mot kompisar som du vet att du är bättre än. Och du vill ge dem en rolig match. Då spelar du det här kortet. Det här är för Magic-spelare som vill ha kul. Inte vinna. Jag kan tänka mig att spela det någon gång. Jag gillar att ha kul. Ja. Yeah. Okej. Okay. 2 paket kvar. 3,5 minut kvar på den här videon. Vi har snackat om det mesta här. Kom igen nu, Rare. Guardian of Faith. Gillar fortfarande konsten, gillar fortfarande effekten. Tror att jag kommer att göra något med det här. Sista paketet. 3 minuter kvar. Ingenting att säga om det här. Jag har sagt allt tror jag. Meteor Swarm. Den talar sitt tydliga språk. Meteor Swarm deals 8 damage divided as you choose among X target creatures and or planeswalkers. Så den kostar 3 för att slänga 8 damage, 4 för att slänga 8 damage på en. Men sen kan du också lägga på mana för att få den att dela upp de här damagen som du bestämmer över flera monster. Så att du har 8 damage att dividera ut. Att dela ut. Som du känner för. Ja, det var det. Det var det. Det var allt jag hade att bjuda på idag. Nu har jag 2 minuter att bara snacka lite om hur jag grindar. Jag kör mina dailies för att få mina guld så att jag går upp i mastery. Och då kör jag oftast historic med min piratlek. Den är hemlig för nu. Så levelar jag upp här. Slänger in mina såna här. När jag kommer upp ungefär hit, här brukar jag, eller det är lite olika för alla masteries har olika top levels. Men det brukar finnas en punkt någonstans, här förmodligen, det är väl där jag betalar för den tror jag. Jag tror det, det kanske blir här också på 49. För då kostar den inte så mycket längre, för då får man tillbaka direkt, får man tillbaks 800, du får tillbaks mera, 800, 1200. Så direkt får du tillbaks 1200 på priset, så att då kostar den liksom inte lika mycket längre. Okej, det var allt för mig här på Weaver Onlines YouTube. Jag vet inte riktigt hur mycket syfte det här fyllde, men ni var med mig genom hela min Pack-a-Mageddon. Det är så här jag gör själv ändå. Jag sitter och läser och funderar och tänker. Om det ens var funderingar och tankar, jag vet inte. Ni hörde massa snack i alla fall. Bla bla bla, det sa jag ofta. Ja, kul.
Kul om ni fortfarande är kvar här. Jag kan inte tänka mig att någon har lyssnat så här länge. Men om det är någon som har gjort det, du är bäst. Peace.